Kursen Åldersanpassad träning för barn och unga ger dig som ledare kunskap om barn och ungas fysiska förmågor och motoriska färdigheter i relation till hur kroppen växer. Med en långsiktig träningsplanering och kunskap om tillväxt och kroppens tillväxtzoner kan du som ledare minska risken för skador. Du får också kunskap om menstruationens fysiska och mentala effekter med konkreta tips och råd kring hur du pratar om och inkluderar mens som en naturlig del av träning och tävling. Kursen kan genomföras när det passar dig då den är digital och på distans.